Precis, vi byter land. Vi ska till Storbritannien, ett land som befinner sig i politisk kris och kaos får man väl säga. Nationell kris. För i måndag så stod det ju klart att den hårt pressade premiärministern Theresa May skjuter upp Brexit-omröstningen. Vi har Jonas Björk med oss direkt ifrån London. Ja, god morgon Jonas. Theresa May är ju hårt pressad som vi sa från bland annat oppositionen och även egna partiet. Vad blir nästa steg i den här processen skulle du säga? God morgon Soraya och Jesper. Jag föreställer mig att premiärministern har kommit upp redan och är på benen och borta i residenset i Downing Street cirka 300 meter åt det hållet tvärs över Westminster Bridge har hon antagligen fått i sig sin första kopp te här för att nu väntar ett digert program för henne. Senare idag så ska hon träffa den irländske premiärministern Leo Varadkar i Dublin och sen så ska hon ha ett sammanträde med sitt kabinett, sin regering. Och igår gjorde hon en virvelvindstur över kontinenten. Hon åkte till Berlin, till Bryssel och till Haag för att träffa de ledarna som finns där inför EU-toppmötet som börjar imorgon. Frågan är dock vad hon fick med sig hem. Det var inte särskilt mycket. Ja, kan du berätta mer? Hur har det hela gått så här långt? Ja, det hon fick igår det var egentligen utfästelser som precis som vanligt senaste veckan att det avtalet som ligger, det ligger. Avtalet är klart förhandlat, vi förhandlar inte mer, säger man från EUs sida. Men däremot så fick hon möjligen lite uppmuntran från EU-rådets ordförande polacken Donald Tusk som twittrade igår kväll att avtalet gäller men vi kan tänka oss att hjälpa våran kollega i den nöd som hon befinner sig i. För att hennes vänner finns egentligen på den andra sidan kanalen nu här hemma i London. Det är här hennes fiender finns. Tack så länge Jonas Björk direkt från London och vi säger god morgon till Ann Linde som är Sveriges EU- och handelsminister och Andreas Hartzigiorgio som är chefsekonom på Stockholms handelskammare. Ja, om vi börjar med dig Ann, ja, du hör Jonas här och Theresa May har varit ute på tiggarstråk får man nästan säga runt om i Europa. Är du förvånad? Att det ser ut som det gör? Nej, jag är inte förvånad för vi visste ju att det här skulle bli oerhört svårt. Däremot så är det ju så att jag kanske är lite förvånad att de inte har samlat ihop sig mer från den brittiska sidan. Igår träffade jag alla mina EU-ministerkollegor. Vi talade om möjligheten till, är det någon omförhandling på gång eller kan vi göra någonting annat? Det var en bedövande enighet. Det blir ingen omförhandling utan det avtal som ligger, det ligger. Och det är ett bra avtal för Storbritannien ska man komma ihåg. Det vi kan göra det är ju då att tolka avtalet så att det kanske kan hjälpa Theresa May. Det har hänt flera gånger förr i EUs historia att man har löst så här knepiga situationer just på det sättet. Men är man villig att göra det? Det har ju ändå gått lång tid nu av förhandlingar. Just ett sånt här förtydligande eller ett tolkningsinstrument eller någonting. Jag var själv med i en sån förhandling när vi inte kunde få CETA-avtalet mellan EU och Kanada på plats. Då slutade med att vi ministrar i princip satt vid bordet och förhandlade fram en text som var vad ska det egentligen tolkas som? Vi ändrar ingenting, inte en siffra, inte en bokstav i själva avtalet. Men vi tolkade det på ett sätt så att det kunde göra de regeringar som var oroliga nöjda. Och då kunde vi få igenom det. Och det är möjligt att vi kan lösa det på det sättet. Men det är ju Storbritannien som måste bestämma sig för vad vill de egentligen? Och det är oklart vad de vill egentligen. Ja, den här osäkerheten, Andreas, skapar ju också en del frågetecken även för svenska företag och så vidare. Jag tror att Svenska Handelskammaren har uppskattat att det är tusentals jobb i fara och så länge det är så osäkert. Verkligen, och vi har ju räknat ut att en hård Brexit, en sån här oklar skilsmässa, kaosartad skilsmässa, kan leda till 8200 färre jobb i Sverige. Och det skulle ju komma i en tid där vi inte alls behöver ekonomisk orolighet, för vi har ju en del politiskt stök i Sverige också, så att insatsen i det här Brexit-spelet har höjts. Men det handlar ju också om cirka 18 miljarder i förlorad BNP då, om det blir ett brittiskt EU-utträde. Hur påverkar det Sverige? Ja, alltså det skulle ju minska vår köpkraft, det skulle minska vårt välstånd, det skulle radera ut en massa jobb och inte alls vara bra. Samtidigt så är det ju så att det har vi ju vetat att Brexit kommer med en nota. Britterna har ju försökt komma undan med att det här skulle på något sätt vara bra för Storbritannien eller vara bra för EU. Och det ser vi ju med all tydlighet att så inte är fallet nu. Det här är en skilsmässa som kommer att kosta. Sen är det så att vi måste såklart minimera de kostnaderna, men det ser ju inte ljust ut. Nej. Ann Linde, jag tänker på, nu börjar rösterna höjas både bland politiker och bland vanligt folk på gatorna att vi kanske inte ska gå ur EU. Det kanske inte är bra med någon Brexit. Hur håller du det, sannolikheten att det inte skulle bli någon Brexit?
I Storbritannien? Ja. Ja, alltså, det är ju fortfarande väldigt splittrat. Nu är det en liten övervikt för att man kanske vill vara kvar och så ändras det lite grann. Det där måste de ju hantera själv i Storbritannien. I helgen nu så lyssnade jag på Jeremy Corbyn, för vi hade möte med alla socialdemokrater i hela Europa. Oppositionsledaren. Han trodde ju att om vi vinner så kommer vi att kunna ha en förhandling och få en mycket bättre avtal, och då kan alla tycka att det är bra. Jag tror bara inte att det räcker. Jag tror inte att det är möjligt överhuvudtaget, utan de vill lämna. Det är det som är det stora problemet. Sen på vilket sätt är det de bråkar om. Och det är därför som jag inte heller tror i slutändan att de kommer att vinna på att ha en ny folkomröstning. Men det är ju helt upp till det brittiska folket att göra det. Men om vi blickar tillbaka till oss, Stefan Andreas, du målar upp en ganska otäck bild av många andra. Alltså hur har, och här hemma har vi ett politiskt svårt läge, hur har den svenska regeringen förberett sig för ett Brexit? Jag kan bara säga att den svenska regeringen har ju förberett sig väldigt mycket. Alltså, när jag har varit här sen så kommer jag till regeringssammanträdet. Då kommer varje minister att redogöra för på sitt område vad är det nu som eventuellt måste göras. Behöver vi göra några lagförändringar? Måste vi se till så att våra företag liksom har de möjligheter de har? Är det någonting när det gäller uppehållstillstånden och så vidare? Vi har gått igenom precis varenda detalj. Tyvärr är det så att vi var tvungna att göra det. Det har ju tagit mycket tid, inte bara i Sverige utan på alla andra håll. Det har tagit politisk kraft det här, så att Brexit är ju dåligt för alla. Och det är tyvärr också dåligt för Sverige, både som Andreas säger ekonomiskt och också för det tar politisk kraft. Mm. Andreas, vad skulle du vilja, alltså vad hoppas du att svenska politiker kan göra för att bidra till att liksom lindra fallet lite, eller hårda fallet för företag och så vidare? Ja, alltså vi måste vara mycket mer proaktiva. Det har gjorts väldigt mycket bra vad gäller att lösa så att säga själva skilsmässan och administrationen kring det. Men jag tycker ju att vi måste faktiskt fundera på hur vi ska kunna genomföra modiga reformer som ökar vår konkurrenskraft på grund av att Brexit faktiskt kommer slå mot ekonomin. Och vi ser ju till exempel i Sverige idag att vi har kompetensutvisningar. Alltså talangfulla personer som utvisas på grund av misstag. Och när Storbritannien lämnar EU så kommer man inte längre tillhöra det regelverk, åtminstone inte över tid, som andra länder så att säga i EU omfattas av när det gäller arbetskraftsinvandring. Så att det är ett system som måste förbättras. Sen måste vi också se till att företagsklimatet blir mycket, mycket bättre. Mm. Vill du kort kommentera det? Nej, vi satsar ju hela tiden på från regeringens sida på utbildning och kompetensutveckling och på möjligheter till omskolning vid nedläggningar och sådär. Jag tror inte att Brexit kommer att leda till att det blir till exempel företagsnedläggningar så här i Sverige. Däremot så kan vi se till att få så bra möjlig framtida relation med Storbritannien som möjligt. Genom att ha ett så brett avtal och så djupt avtal som möjligt. Och det ska man ju komma ihåg, att inget annat land har den möjligheten till ett brett avtal som Storbritannien har. Det kommer att bli mycket, mycket större än ett vanligt handelsavtal. Samarbete på forskning, samarbete med säkerhetsfrågor och så vidare. Så där kommer Sverige att driva på, för vi har nytta av ett bra en bra relation med Storbritannien, och där kommer vi att ligga på. Där kommer det nog bli större skillnader i hur EU-länderna ser på det än vad det har blivit hittills i själva utträdesförhandlingarna. Mm. Ja, vi får se hur det blir. Det är full dramatik i alla fall. Tack snälla för att ni kom hit båda två. Tack så mycket.